Åh! Åh, gud. Lili, du är inte på toa, va? Va? Nej, eller jag tvättar händerna här lite grann bara. Vadå då? Åh, oh, sorry. För den är ju trasig, som jag sa. Vad fan är det där? Vadå? Vad fan? Jävlar. Vad fan? Oj. Ja, den är ju jättestor. Har Stella gjort det här? Ja, det är... Eller? Men ja. Jag vet inte, alltså, den är ju liksom helt enorm. Det ser ut som en jävla vedkloss. Ja, det kan vara att hon har svalt den. En vedkorv, eller en orm eller något sånt där som är lite svårsmält. Så det är kom. Klassiska skit det där tycker jag i alla fall.